Då ska vi berätta den glada nyheten att Linnea Claesson, hon har blivit utsedd till årets jurist 2018. Många känner igen henne ifrån Instagramkontot Asshole Online, där hon, kan man säga, blottlägger mäns sexuella trakasserier av kvinnor. Välkommen hit, Linnea Claesson. Och grattis. Tack. Grattis. Du är extra cool eftersom du är inte färdig utbildad. Du är mitt under själva utbildningen. Ja, i alla fall i slutet. Ja. Nästan klar. Du har pluggat 4 år, va? Precis. Vad är du mest stolt över i motiveringen kring varför just du fick det här priset? Jag tycker det känns roligt att de, kanske att de väljer, delvis en juriststudent, men det är väl också för att de ser att jag försöker göra någonting annat med juridiken. Och det jag försöker göra är ju just att göra det närmare folket, se till att det blir tillgängligt för alla, att alla kan veta om sina rättigheter och har liksom på något sätt en vision för juridiken. Jag tycker vi ska komma ihåg syftet, vilket är att använda det som ett verktyg för att skapa en rättvisare värld, helt enkelt. Mm. Och det är väldigt viktigt för mig. Och vilken är din vision då? Jag vill ju skapa en så snällare värld, och det låter väldigt banalt, men jag tror att det är något så grundläggande som vi måste våga komma tillbaka till. Och jag tror att juridiken är ett av verktygen, inte det enda och inte alltid det viktigaste heller. Men det är någonting som man verkligen kan använda för ett samhällsbygge, helt enkelt. Det är rätt intressant, för det är rätt många verksamheter där regelverket kan vara till stor hjälp. Mm. Men man är rädd för regelverket och man kan det inte riktigt, och därför skyr man det. Precis. Då kanske är du bryggan då mellan själva juridiken och folket? Jag kan väl försöka vara det i alla fall. Jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg att juridiken inte är ett självändamål, utan faktiskt för folket och för att skapa en värld. Eller jag vill i alla fall skapa en värld och ett samhälle som gynnar många och inte bara några få. Och där tror jag juridiken kan hjälpa. Men hur länge har Asshole Online, ditt Instagramkonto, funnits nu? 2014. Ja. Du var här då. Det har hänt väldigt mycket i samtiden, MeToo-rörelsen bland annat, sedan du lanserade det här kontot. Mm. På vilket sätt tycker du att mäns förhållningssätt till liksom, sexuella trakasserier har förändrats under den här tiden? Jag tror att man ser lite två olika grejer. Alltså, delvis har man sett i undersökningar att det är väldigt många män som har liksom mer uppmärksamhet för de här frågorna och tycker att det är viktigt. Samtidigt nästan lika många män som känner att just jag själv behöver inte ändra någonting. Utan sexuella trakasserier är ett problem som andra gör. Och jag tror att det är viktigt att komma ihåg att sexuellt våld eller förtryck mot ett kön eller sådär, det handlar ju om strukturer. Det kan ju vara mer subtilt än liksom grova övergrepp. Och att komma ihåg att alla kan påverka det på något sätt. Vara solidarisk eller backa upp, eller att många kan göra någonting för att göra situationen bättre, helt enkelt. Det tror jag vi skulle kunna jobba lite på. Den juridiska kunskapen är ju kanske särskilt viktig om man vill förändra samhället, om man vill vara aktiv i förändringen. Jag tror det också, absolut. Mm. Jag hoppas ju att som aktivist kunna göra skillnad. Det är där jag ser just nu att jag kan påverka samhället mest till det bättre. Och att då ha juridik i bakgrunden känns ovärderligt. Så man slipper gå över gränsen och hamna i kurran? Ja, men både det, men kanske också som aktivist just att ifrågasätta lagen. Mm. Att veta om den och kanske pusha den där jag tycker att den behövs. Att kunna kräva att den förändras. Men du arbetar ju på flera olika nivåer också. Mm. Men hur länge kommer du orka hålla på och bemöta de här snubbarna på kontot som kommer med inte alltid så lustiga förslag? Jag tror att jag kommer nog få orka så länge som det behövs. Det finns inte riktigt något alternativ. Så det är nog bara att stå ut och stå kvar och stå upp. Mm. Mm. Och det är väl din kraft där som också har gjort att du har valts till årets jurist. Jag tror det, hoppas det. Det känns roligt. Får vi gratulera ännu en gång? Tack så mycket. Grattis! Coolt. Ja. Tack. Man blir glad av den där jackan också, känner jag. Perfekt i novembermörkret.